Tja, kändes som... Yes. Vad har du i tid nu då? Ja, men kör på lite så får jag se när det rycker i benen, ja. Så att säga. Okej. Okay. Jag har fått ljudprov från dig, Peter. 1, 2, 1, 2. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oj, sorry. Jag ska bara flytta på den här lite. 1, 2. Okej, se till nu. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Ja, 1, 2. Hörs det ingenting eller? Okej, men ska vi göra så här? Kan ni kanske förbereda det här då? Kan du förbereda det här innan jag kommer hit nästa gång? Okej, okay, ska vi säga så? Då har det här klart. Förlåt. Är det okej okay, eller? Ja. Är det bra? Ja, hörs det? Jag ska flytta den lite grann bara. Mm. Vad är det som är problemet? Tycker bara inte... Okej, så här. Om du kan själv kanske flytta upp den lite grann. Mm, absolut. Så. Hur funkar det nu då? Är allting okej? Okay? 1, 2. Ja, är det bra? Okej. Okay. Mm, bra. Okej, okay, Peter, då kör vi då. Ljud. Kille. Mm. Är det okej, okay, eller? Ja. Bra. Peter. Ja. Yes.